Jag ska bedöma gruppinlämningar, men här ser jag att det är en student som inte har deltagit i grupparbetet. Och det här är lite bökigt att hantera, men om jag gör det på ett fiffigt sätt så kan jag göra det med så liten extra arbetsinsats som möjligt. Innan jag visar de här tricken så ska jag bara säga att i och med att den här studenten var medlem i gruppen när arbetet lämnades in så räknas det som att han har lämnat in det. Och Canvas kommer så att säga att ha den här studenten som medförfattare på arbetet. Men jag kan ju då välja att ge just den här studenten en avvikande bedömning. För att jobba riktigt praktiskt så börjar jag med att jag bedömer de andra grupperna. Jag hoppar helt enkelt över basgrupp 1 där det är en student som ska ha avvikande bedömning. Och så tar jag först de grupperna där jag vet att jag ska bedöma alla studenter likadant. Och här bedömer jag precis som vanligt. Och sparar för att skicka kommentaren. Okej, då är jag färdig med att bedöma de grupperna där det var hel grupp. Och så är det då den här gruppen som jag behöver ta itu med. Och här vill jag ju då bedöma varje student för sig. Och då gör jag så här att jag klickar på uppgiftens namn här uppe. Och då kommer jag direkt till uppgiften. Och här klickar jag på redigera-knappen för att komma åt uppgiftens inställningar. Och sen rullar jag ner en liten bit. Och så bockar jag för att jag vill bedöma varje student individuellt. Och det fiffiga med det här är att de studenterna som jag redan har bedömt som grupp, de kommer jag inte behöva bedöma om. Men de jag bedömer hädanefter kommer jag då kunna bedöma individuellt. Så jag rullar ner och så väljer jag att jag vill spara inställningarna. Och så går jag tillbaka in i SpeedGrader. Och när jag nu tittar på min lista över studenter så ser jag att de studenterna som jag redan hade bedömt, de står ju fortfarande kvar som färdigbedömda. Och så har jag de här tre som inte är bedömda. Jag ska ta och köra ett litet extra canvastricks här bara för att få den här listan prydligare. Jag går över hit till kugghjulet och så väljer jag alternativ och så väljer jag att jag vill sortera studenterna efter vilka som behöver bedömas och spara den inställningen. Nu fick jag det mer överskådligt. De som ännu inte är bedömda ligger här högst upp. Jag tar och börjar med Bertil för det var ju han som inte skulle ha någon bedömning. Jag klickar på Bertils namn. Och så sätter jag Bertil som inte färdig och skriver till Bertil att han behöver lämna in en komplettering. Sådär. Och här är nu kvar de två gruppkamrater som var deltagit i arbetet. Du kommer ihåg att jag sa att Canvas räknar Bertil som medförfattare även om jag väljer att bedöma individuellt. Och det innebär att om jag nu gör anteckningar här i själva arbetet online så kommer de anteckningarna att gå även till Bertil. Så vill jag kommentera i arbetet här så är det en bättre idé att jag går ut här och väljer att ladda ner arbetet, öppnar det i Word, skriver kommentarer och sen väljer att ladda upp det med bifoga-knappen. Men jag tänkte använda en helt annan finess här, nämligen det nya kommentarbiblioteket. Och det hittar jag på den här lilla pratbubblan. Och här kan jag skriva in kommentarer som jag vill kunna återanvända och skicka till flera studenter. Och när jag har skrivit klart den här kommentaren i kommentarbiblioteket så väljer jag att jag vill lägga till den i biblioteket. Och sen kan jag direkt klicka på den för att lägga in den här kommentaren till denna studenten. Och jag väljer att den här studenten är färdig. Och spara kommentaren. Och i och med att det nu är ibokat att det enda sättet denna studenten kommentaren ska gå så kommer den alltså inte att gå till Bertil. Och sen har jag en enda student kvar att bedöma och det var den andra studenten som var med i gruppen. Och även här sätter jag färdig. Och sen så klickar jag för att hämta kommentaren från kommentarbiblioteket och sparar. Och där var jag färdig med att bedöma den.